Santa Maria kyrka. Rising utanför Finnsborg. Vilken härlig dag. Tra-la-la-la. Bara jag vet vem jag är. Men vet du vem du är? Skörde, ni låter jag som en stockholmare på tomgång. Skörde. Vi ska åka och titta på gruvhål idag. I alla fall nere i Doverstorp. Så gruvhål, va? Då menar jag gruvhål. Fan ska jag annars mena? Vi är vid Doversund. Vi är på väg ner mot Doverstorp nu. Nu passerar vi Movogård. Movogård heter det här. Det är ett ställe som heter Movogård. Det där åker vi förbi nu. Nu börjar vi närma oss Doverstorp. Får ni vara med och titta vart jag åker? Om ni ska hitta hit själva. Vi kommer ner till vägen som går mellan Finspång och Skärblacka här. Och är stopplikt, då stannar man helt enkelt. Nu ska vi hålla utkik efter en skylt där det står Ruda. På väg åt Skärblacka hållet alltså. Nu är vi mot Skärblacka. Vilken härlig dag, tralalala. Här står en massa skyltar. Här blinkar vi. Det står Sätra naturreservat, Ruda, Björkö. Allt möjligt står det. Naturreservat, vad bra, vad bra. Välkommen till Sätra står det. Vi är alltså i Doverstorps trakten. Vi åkte ner mot Ruda. En liten bit in på vägen. Så vi ska gå in i det här naturreservatet. Och där ska det finnas gruvhål. Ut på åkern åker en bonde i en traktor. Det är inte ofta man ser en bonde i en traktor. Nu är vi inne. Nu är vi inne. Vi är inne i naturreservatet. Bara jag vet vem jag är. Sa jag det förut? Vet vad det är? Det är en bok, va? Av Sture Bergvall. Bara jag vet vem jag är. Bara Sture Bergvall vet vem Sture Bergvall är. Och den här boken, Bara jag vet vem jag är. Den kan man köpa i matvarubutikerna. Om man köper bananer för 800 kronor kan man få köpa boken för 179 kronor. Bananer för 800 kronor. Vad ska jag med så mycket bananer till? Det är klart, det är klart. Kanske kan köpa boken någon annanstans. Få inga bananer, få inga bananer. Det är fint här, det är fint här. Det är fint i reservatet. Det kunde ha varit lite finare ändå. Men det är fint, det är fint. Ser jag gruvhål, då menar jag gruvhål, va? Men nu får du snart dyka upp ett gruvhål. Jag får tålvitring, jag får tålvitring. Ukta gruvhål. Tror det är ett gruvhål här framme? Ja, vad njura, vad njura. Nu är vi ute på vägen, det är inte ett gruvhål alltså. Nu har vi gått runt, runt, runt här i Sätra reservatet. Men inte ett gruvhål alltså, inte ett gruvhål. Men lugn, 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 lugn. Det kommer mera. Det kommer att bli bättre, så mycket bättre. Nu lämnar vi Sätra markens naturreservat bakom oss. Vi är på väg ut mot stora vägen här mellan Finspång och Skärblacka. Nu står vi på vägen mellan Skärblacka och Finspång. Står Ruda, Ruda, naturreservat. Här bakom mig, här ska vi gå in. För här ligger Sätra gruvan. Den är lite häftigare än de här gruvhålen som vi letar efter. De här gruvhålen vi inte hittar. Det kan vara bra att stövla med sig. Visserligen har det varit väldigt torrt här, men jag tar med stövlarna in så får vi se om de kommer till användning. Då går vi in mot Sätra gruvan här då. Så vi ser om vi hittar. Det ska ni komma ihåg. Om man inte hittar så är det inget att hänga läpp för. Man ska inte hänga läpp för mycket. Nu kommer en liten korsning. Tar vi ner till vänster. Det som jag nyss berörde. Hänga läpp. Man ska inte gå och hänga läpp. Ingen mening med. Det finns de som går och hänger läpp hela livet. Jag vet inte hur man gör när man hänger läpp. Man får träna in det om det skulle vara så att man råkar i en sån situation att man behöver hänga läpp. Jag tror man gör så här någonting. Där, nu hänger jag läpp. Tänk om man skulle gå så här och hänga läpp hela livet. Gå och hänga läpp. Ja, det är så jävla dant allting jag går. Ja,
Ja, jag bara går och hänger läpp hela tiden. Hänger läpp, häng med läpp. Nu har jag gått 100 meter in på den här stigen. Nu ska vi svänga av bort mot höger. Åt Skärblacka hållet. Och alla mina vänner i Sierra Leone. Det är bra om ni också lär er hitta. Man vet aldrig var man hamnar nästa dag. Nu är vi på väg in mot gruvan här. Nu är det bara att följa den här stegen. Jag tror det är ganska lätt att hitta här. Det är ganska nära vägen. Man går in här och går runt lite. Jag tror ingen behöver gå härifrån och hänga läpp. Nej då, ni ska nog hitta. Så vi ser, nu delar sig stegen igen. Jag tror vi tar den stora stigen rakt fram här. Gör vi. Här bakom mig kan jag ana att gruvschaktet ligger. Det finns två vägar att välja på här. Men vi väljer den stora, den lite bredare vägen in får vi se. Oj, oj, oj. Nu börjar det verkligen bli hård känning här. Här framme har vi en gruvgång. Som jag hade befarat är det vatten här i gruvgången. Vi går över och tittar på den andra gruvgången. Om det är lättare att ta sig in där. Det går säkert här med stövlar. Vi tar en titt på det andra alternativet. Då är vi på väg in mot den andra gruvgången här. Ska vi se om det är lika mycket vatten här. Oj, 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 den var bra mycket längre den. Den var bra mycket längre. Jag tror den andra var lättare. Ser ut att vara mycket vatten. Längst där fram. Vi går tillbaka till den andra gruvgången. Nu får vi byta om till stövlar. Känns inte bra att ställa ifrån sig Solomonskorna här. De kostar i alla fall 1299 spänn. Man ska inte ställa ifrån sig saker i Finspång om man inte behöver det. Men vi får chansa. Det är bäst att gå försiktigt och känna sig för så att man inte... Alltså att det inte kommer något slukhål. Oj, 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 där var det djupt. Vi håller oss in till kanten här. Ska vi se. Det var inte allt för svårt. Ska vi se vad som väntar här. Ska vi se vad som väntar här när vi kommer ut ur tunneln. Nu är vi på fast mark. Här ser vi ett väldigt gruvhål framför oss här. Sätra gruvan. Det är ett gigantiskt gruvhål här. Vi ska gå runt och titta lite. Det är mycket vatten här. Mycket vatten i botten på gruvhålet. Jag tror om vi håller oss in till kanten kan vi nog gå in här. Det är sån här röd sand. Men det växer träd här så här ska det väl kunna vara säkert att gå vidare in. Vi fortsätter in här längs kanten. Så vi kommer längre in i det här gruvhålet. Det här är ju faktiskt lite mer att se än det vi tittade på borta i Sätra-reservatet. Det här är ganska gigant. Oj, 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 oj. Får man se sig för. Nu är vi inne i Sätra-gruvan. Krypit in i en annan gång här.
Spännande, spännande att vara här inne. Mm. Nu tittar jag in i den här lite längre gången. Den som vi var och tittade på när vi skulle gå in. Här är det mycket mer vatten. Ser ni berget i bakgrunden? Det skimrar rött. Det skimrar som av järn. Men jag vet inte vad de höll på med här. Det intresserar mig inte så jäkla mycket. Det är fint att bara stå. Stå i botten av hålet här. Det är så fint tycker jag. Sen vad som hände här och vad de har gjort här. Det är inte så viktigt. Det är inte så viktigt för mig. Det betyder ingenting. Skörden, nu låter jag som en stockholmare på tomgång igen. Nu har vi varit och tittat runt i det här gruvhålet. Nu är det dags att återvända till gruvgången där vi kom in. Nu börjar vi närma oss utgången här. Då lämnar vi gruvhålet. Vi ska gå och kolla på en sak till som är ännu ett snäpp vassare tycker jag. Se om mina skor står kvar eller de som har snott skorna. Skorna är borta. Nej, där står de. Där står mina skor. Nu ska vi gå mot nästa sevärdhet. Den får ni leta rätt på själva. Det är bara att gå mellan granarna. Mot Uppsala hållet till. En sevärdhet till, sa jag. Vi har ett industrilandskap här i anslutning till Sätra gruvan. Vi ska titta runt lite här och bilderna får tala för sig själva. Graffiti, ja. Det är nästan så det är lite fint med graffiti så här. Det blir lite, ja, lite målplacerat här, men det är fint med graffiti här. Det är inte alltid det är så fint med graffiti. Det brukar komma ryska fotbollsspelare och plottra graffiti på min dörr alltså. De skriver på ryska och jag förstår ju inte vad de skriver. Och jag ringer kommunen, skickar dem en översättare och det kostar 1500. Så frågar jag översättaren, vad står det då? Ja, det står något om vädret, jag vet inte fan vad det står. Ja. Och så får jag betala 1500. Hela dörren är fullklottrad med ryska grejer som jag inte begriper mig på. Hela ytterdörren alltså. De tror det är en ryss som bor där, men det är det inte. Det är bara jag som vet att jag bor där. Runt och kolla lite va. De har mera grejer här i industrilandskapet här vid Sätra. Fint industrilandskap de har här vid Sätra gruvan. Det är annat än där de har in i Norrköping. Alltså, Norrköping det är ett riktigt böshål. Det är ett riktigt rövarnäst alltså. Det här det är ett fridfullt och lugnt industrilandskap. Det där inne. De bygger konserthus och de gnisslar med fioler. Och jag vet gud allt vad de håller på med där inne. Faktiskt det senaste jag hörde från Böshålet var att alla som jobbar vid sjukhuset,
De ska få betala parkeringsavgift när de åker till jobbet. Men vet ni vad? De som har bestämt det, de får parkera gratis där de jobbar. Och vilka är de då? Och det är de här höjdarna med politikerna i Norrköping. Men det är klart det är skillnad på vad politiker och tömma en potta, va? Det är väl så de resonerar i bösålet alltså. Ja. Är det så dant alltså? Vi gråta åt det och skratta åt det och gå hem och dricka sprit när man hört bara. Nu tittar vi runt lite mer här i industrilandskapet vid Sätra här. Nu måste jag glömma Norrköping för en stund där och koppla av och njuta här. Nu står vi vid kanten och tittar ner i gruvhålet. Ska vi åka vidare? Har en grej till i Finspång som jag ska kolla in. En grej till. Vi får se. Vi får se vad det blir av det. Vad det blir av det. Sista stoppet för idag i Finspång. Ser ni luckan? Ser ni luckan bakom mig? Har ni sett den här tv-serien Lost? Där hittar de en lucka, va? I början av serien. Jag vet inte om det tar halva serien innan de öppnar luckan och får se vad det är där inne. Tänk om de hade hittat en lucka i tv-serien Hem till gården i första avsnittet. Och sen hade de inte öppnat den ännu i sista avsnittet. Det har varit en lång och spännande väntan på att få se vad som döljer sig bakom luckan. Ni vet när vi var små. Vi hade adventskalender med luckor. Men nu ska vi gå in till ser mörkret. Försvinner in i mörkret. Oj, det är kolsvart. Och den där ficklampan. Oj. Under. Ser en skugga. Bara jag vet vem jag är. För han är min soldat. Någonstans finns på. Nu ser jag åter dagens ljus. Det är så hårt. Jag vill bara känna berget och smeka mig. Nu skör det. Nu börjar jag låta som en stockholmare på tomgång igen. Nu skör det. Men det är något mystiskt med det här berget. Man har byggt som en väg upp. Där kan man gå upp till toppen av berget. Och det ska vi göra. Vi ska göra det. Titta vilket arbete de har lagt ner på. Bygga en väg upp till toppen av berget. Vi knallar väl upp här. Det är som att vara vid pyramiderna i Egypten alltså. Vilket bygge. Nu kan vi ana toppen av berget. Ska vi gå upp och titta? Nu är jag högst upp på berget. Att det har varit någon form av aktivitet här. Det är inte svårt att se. Det är sprängt och de har byggt murar här och grejer. Det är helt klart att det har varit någon form av UFO-aktivitet här. Och bara jag vet att jag är ett UFO. Egentligen är jag ute i rymden fast jag är här. Jag är ett UFO på något sätt. Det råder inget tvivel. Fått klar UFO-känning här uppe på berget. Det är UFO-vibbar här. Det är verkligen UFO-vibbar alltså. Det är det verkligen. Alla som bor i Finspång kanske är UFO. Kanske kommer från rymden alla som bor här i Finspång. Kan det vara så? De är UFO tror jag. Man landat på det här berget en gång i tiden. Före Jesus tid. Och sen har de slagit sig ner i Finspång. Det var här mänskligheten började. Började sin vandring på jorden. Här landade rymdskeppet. Och fortfarande kan man få den här utomjordingskänslan.
när man är här i Filsmo. De ser upp till mig! De ser upp till det som jag vill komma med, va? Får jag se? Får jag kolla? Du får inte tala om för någon annan i stan att du har Elvis-kalsonger. Få se patografen. Vad fin han är. Och kolla Elvis rörtång. Vad fin han är. Tyck synd om mig. Tyck synd om mig. För jag kommer från Finspång. Nu lämnar vi Finspång för idag. Nu ska jag sammanfatta min dag i Finspång. Vi åkte till Sätra naturreservat. Och leta gruvor. Hitta inte ett enda gruvor. Men sen åkte vi till Sätra gruvan och där hittade vi både det ena och det andra. Och sen åkte vi in till UFO-berget där i Finspång. Jag vill inte avslöja vart det är riktigt. För då kan det bli invasion. Då kommer klottrarna hit. Rita rymdraketer på bergväggarna. Det vill vi inte ha. Nej.